tar lektion nummer 7, tror jag. Eller tror, jag vet. Vi ska titta lite grann på förra lektionen. Så var det ju tonerna C, D, E, F, G. Stämning, jag glömde det. E-mollackord. Så låter mitt. Hur låter ditt? Så. Är det någorlunda lika så kör vi. Annars får du backa till en tidigare lektion och ta det här mera noggrant. Förra lektionen, tonerna C, D, E, F, G. Och det var första fingret skötte liksom första bandet. Tredje fingret skötte tredje bandet. Så fingersättningen 1, 3, 0, 1, 3. Och baklänges 3, 1, 0, 3, 1. Och så hade vi lite låtar på det. Nu ska vi ta, det här är de här fem tonerna. Det är de fem första tonerna i en skala. Och skala, det är italienska och betyder ungefär trappa. Det hörs liksom att de går. C, D, E, F, G. Det är de fem första tonerna i en skala. För att få en full skala, en hel skala, så måste man gå tills nästa C. Och tonerna döps ju efter alfabetets sju första bokstäver. A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G. Så om man börjar på C då, så blir det ju C, D, E, F, G, A, B, C. Då är vi framme vid ett C. Samma ton som vi startar på. C, D, E, F, G, A, B, C. Och då blir det så här på gitarren. C, D, E, F, G, alltså byta läge från första läget när första fingret jobbar på första bandet till femte läget när första fingret jobbar på femte bandet. C, D, E, F, G. Nu tar jag första fingret och så åker jag upp till femte bandet. A och så tredje fingret på sjunde bandet, B, och så fjärde fingret på åttonde bandet, C. Då har jag en C-dur-skala. Fingersättningen är 1, 3, 0, 1, 3, 1, 3, 4. Och baklänges. Alltså C, B, A. Och här byter jag från första fingret till tredje fingret. G, F, E, D, C. C, B, A, G, F, E, D, C. Fingersättning. Fjärde fingret, tredje fingret. Första fingret. Bytläge, tredje fingret.
fingret, lös sträng, tredje fingret och första. Då har vi en C-dur skala. Då är det frågan, jo men vi ska nog göra så också. Om man istället för att starta på C startar på ett A som ligger då på G-strängens andra band med andra fingret. Då får du A, B, C, D, E, F, G, A. Första bokstäverna i alfabetet. A, B, C, D, E, F, G, A. A, B, C, D, E, F, G, A. Alltså G-strängens andra band, tonen A, lös B-sträng och så C och D och E och F och G. Och här kan du bara glida med det där fingret till femte bandet, ton A. Och baklänges A, G, F, E, D, C, B, A. Då har du en A-mollskala. Så en C-dur-skala är alltså från tonen C till från en mörka C, fast det är inte så jättemörkt, men till jätteljusa C. C, D, E, F, G, A, B, C. C, B, A, G, F, E, D, C. Och så en A-moll. Stoppa här och stänga av mig och komma tillbaks eller hur du vill, eller sätta på paus och öva på C-dur-skala och A-moll-skala. Okej, nu har du övat eller haft rast eller vad du har gjort, så nu går vi vidare. Nu ska vi spela en Astrid Lindgren-låt från hennes filmer. Emil i Lönneberga, vad heter den? Lille katt. Och den innehåller tonerna C, D, E, F, G och B, lös B-sträng. Alltså C, D, E, F, G, tonerna som du redan kan, och lös B-sträng. Och den går så här. C, D, E, C, D, E, E, G, F, E, F, E, D, B, C, D, B, C, D, D, F, E, D, E, D, C. Ta det en gång till. C, då, vad
vad tar vi sen? Jo, vi tar det här med takten. Det är ju fyra slag i varje takt i den här låten som man räknar till fyra. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, och tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. En, två, och tre, fyra. En, två, tre, fyra. Och då märker du att vissa toner kommer på när jag säger och. Och det är alltså för att jag har förlängt vissa toner. En, två, och tre, fyra. Den här första tonen blir alltså längre. Lång, kort, lång, lång kan man också tänka. En, två, och tre, fyra. En, två, och tre, fyra. Så kan vi spela tillsammans sen. Okej, har du övat? Ska vi prova? Spela tillsammans? Är du med? Om du vill spela ackord till den här så är det samma ackord som i förra lektionen. C. Första fingret trycker ner B-strängen på första bandet, tonen C. Och så har du lös G-sträng och lös E-sträng. Rakt uppifrån så att man inte stör de andra strängarna. Där har du ett C-ackord och lillfingret på E-strängens tredje band, ringfingret på B-strängens tredje band och lös G-sträng. Där har du ett G-ackord. Och då blir det så här. C, Vi kan ta med text faktiskt. Då kan man ha orden till hjälp när man ska byta ackord. Då är det så här då. Lille katt, lille katt, lille söte katta. Kommer alltså ackordsbytena på
Och så kan man, om man inte vill ha texten, så kan man tänka takt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2 och 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2 och 3, 4. 1, 2, 3, 4. C-dur-ackord. C-dur-ackord. C-dur och sen kommer G-dur-ackord. Och G-dur-ackord. G-dur-ackord. Och G-dur-ackord. Som går till ett C-dur och sen är det slut. Okej. Men då har du vi har lärt oss mycket den här lektionen. Vi avslutar med att ta den en gång. Och då väljer du om du vill spela ackord eller melodi. Okej. 1, 2, 3, 4. Men det kan väl räcka för idag. Vi får se vad vi hittar på nästa gång. Tack för idag. Hej då.